Du lyssnar på Hamsterpodd med Luggen. Då är vi tillbaka med en nytt avsnitt av Hamsterpodd. Det är veckan innan julafton. Det är kallt, kyligt och vitt ute. I sig kyligt och kallt är väl samma sak. Men det beror på lite grann om man är norrlänning eller från Skåne. Den här veckan har jag en liten ny krabat med mig här i studion, fast från Jönköping, som ska hjälpa mig framöver och få det här lite mer levande. Så jag tänkte lämna över ordet till denna krabat så får hon själv presentera sig. Och ni lär ju kanske känna igen henne som jultomten med rakluddret. Nej, det är inte Moppler. Så, hej! Jag heter Tova. Jag nickar under 22 på Hamsterpaj. Då ingen tycks förstå hur det uttalas och kanske därför inte förstår vem jag är när jag bara säger mitt användarnamn, så kan jag ge er några kännetecken på vem jag är. Jag har för tillfället, som Luggen redan har nämnt, rakluddar i hela ansiktet på min profilbild. Och om man trycker in på Snackis så erbjuds det boobies om man trycker på länken som går till min presentation där. Jag tänker vara med Lugge nu och sända framöver så han slipper vara så ensam, för ja, jag hittade honom helt förstörd av sin ensamhet och med tårande rinnandes ner för kinderna. Så jag bestämde mig för att ta honom under mina vingar. Jag tänker vara så där jätte-anti-mainstream och inte ha en sådan jättebra mikrofon, så jag ber om ursäkt för om jag kanske hackar till lite ibland. Jag tänker dock uppdatera mig, så snart får ni höra min ljuva stämma såklart att jag lika väl hade kunnat sitta i ert knä och tala. Vi ser fram emot att kunna höra dig som att du skulle sitta i våra knän. Jag tror att jag talar nog för alla vid detta tillfälle. Vi har väl egentligen nu efter presentationen med Chetwa. Nu lyckas jag säkert säga det fel, men det får väl gå för den här gången. Det kanske kommer med tiden. I alla fall så har vi kommit fram till punkten då jag tänkte nämna veckans forumstråd. Och jag måste nog utnämna Match the Great till skaparen av denna tråden. Det är vem vill du strida jämsides med i ett krig? Valt efter hamsterpajaren. Det vill säga, vem skulle vilja strida jämsides med under ett krig av alla medlemmar på Hamsterpaj? För att hitta tråden går in på forum, mellan himmel och jord. Och sen så letar du fram med vem vill du strida jämsides med i ett krig valt. Sen så tillåter inte Hamsterpaj några längre rubriker på detta. Alternativt ska du alltid söka fram tråden. Gör ett val, se vem du, om du får själv någon partner att strida med. Annars så säg vem du själv vill strida med. Så kan vi ju se vad du slutar med det här. När jag var och spanade runt lite på den kära pajen hittade jag en tråd vars namn löd "Jobba på McDonalds?" frågetecken. McDonalds är ju trots allt många ungdomars första arbete och det finns nog ett flertal personer här som undrar om det är värt att börja arbeta där. Så vad kan passa bättre än att intervjua någon med lång erfarenhet som någon känner sig träffad här? Känner att jag har varit rätt träffad av det där faktiskt. Jag går rakt på sak och tar inte någon hänsyn till alls om man egentligen ska fråga om sånt här. Så hur mycket tjänar du? När jag väl började på McDonalds så tjänar jag väl ungefär en, ja vad var det, 64 kronor. Och då var jag 17 alltså. Och sen så när jag var 18 så klättrade jag upp lite grann till ungefär 5-10 kronor. Sen allt eftersom så klättrar man ju dels när man fyller år och dels vid när det blir ny löneförhandling. Eller ja, de följer en viss tabell enligt kollektivavtalet. Så varje första maj så höjs även lönet därefter. Så nu när jag slutade så efter 3 år så hade jag klättrat upp till hela 101 kronor i timmen. Sen på det så har man ju en OB, alltså obekväm ersättning för obekväm arbetstid. Och inom hotell- och restaurangfacket så är det från klockan 20 på
vardagar, måndag till fredag alltså. Lördagar från klockan 16 och på söndagar så är det hela dagen. Så nu när jag slutade så låg jag omkring 118 kronor i timmen när jag väl hade OB. Så att, men det är ju inte så jättemycket att höra för, men det är i alla fall lite inkomst som spär ut studiemedlet som jag hade. Vad har du för kommentarer angående dokumentären som visades i våras om den dåliga behandlingen av de anställda på McDonald's? Det som sades i dokumentären då, det har inte jag haft någon direkt upplevelse av, utan jag har haft en väldigt bra chef och vi har väl inte haft någon sån här osämjan direkt mellan varandra. Så alltså det gäller även med alla andra anställda, utan vi har en liten restaurang så vi kan ha hållit ihop på ett bra sätt. Men jag är väl inte direkt förvånad att det förekommer. Alltså det förekommer säkert inom alla branscher på olika sätt. Allting handlar ju oftast om att man måste spara in pengar. Man försöker ju hitta alla de här små knepen för att kunna göra, även fast de är väldigt fula. Men som sagt, man ska väl egentligen dra McDonald's över en kant, men nu är det ju så att McDonald's är ändå ett stort företag i sig, så att självklart är det lätt att passa på att använda dem som en symbol utåt, eller man ska säga. Men ja, som sagt, jag har inte upplevt det här, så att jag kan ha svårt att kommentera det egentligen i sig. Vad är bäst och respektive sämst med att arbeta där? Det som är roligast är väl egentligen kollegorna, om man hamnar på en bra restaurang så att säga. Det vill säga att kollegorna gör ju otroligt mycket av ens arbetsdag. Man ska ju liksom kunna samarbeta med dem på ett bra sätt, och har man bra kollegor så ja, det blir oftast en sjukt bra dag faktiskt. Men sen så kan det alltid vara så att det kommer in kunder som gäster heter det faktiskt, som drar ner stämningen, ens egen stämning och kanske även andras, och det är faktiskt en av de lite ja, det sämre bitarna med jobbet, just att gästerna är så otroligt olika från dag till dag, man vet aldrig liksom hur de kommer bete sig, men det är liksom bara bita tag i det och så får man göra det bästa av situationen. I övrigt så är det väl det bästa är väl egentligen också att man får hålla på med så många olika sysselsättningar. Vi har ju liksom köket, kassan, sen är det ju även allting som sker bakom köket och in mot lagret. Och sen är det ju även allting som händer i matsalen. Det är så mycket som ska, det ska ju hållas rent och fräscht. Gästerna ska få ett bra intryck när de besöker restaurangen. Nej, men det är väl just det jag kommer ihåg för just nu. Vad hade du för arbetsuppgifter? När jag väl började på McDonald's så började jag i köket. Och där höll jag mig i 1,5 år. Självklart så höll jag på med, tog emot varor, diskade, filtrerade fritöserna och sådana saker. Men jag var inte så jätteförtjust i att ta mig an kassan. Men det vart ju, efter 1,5 år så vart jag tvingad att ställa mig i kassan, och när jag väl började stå där så det gick ju faktiskt riktigt bra. Men jag trivdes väl ändå mest i köket, och där, ja, där höll jag mig som mest. Och alla andra såg ju att det var där jag hade min snabbhet egentligen. Så att, ja, men det är ju mycket på McDonald's, man ska ju vara så snabb som möjligt. Men sen så klättrade jag mig upp även förbi kassan då, upp till att bli skiftledare. Det vill säga att jag planerade skift och räknade kassorna, räknade eller inventerade maten och lite sådana där saker. Sen så kan vi ju klättra otroligt mycket längre, men det var så långt jag kom på mina 3 år i alla fall, och det känner jag mig väldigt tacksam för. Hur är det med stressen? Vad har du för tips för de som funderar på att börja arbeta på McDonald's? Som med alla anställningsintervjuer, så se till att du är väl förberedd när du kommer till en intervju för McDonald's. Oavsett om att det är en snabbmatsrestaurang så gäller det att man har huvudet på skaft för att visa sitt intresse.
För att man verkligen visar att man verkligen vill jobba där. Annars är det ju ingen idé att söka, för att de kollar verkligen in i minsta detalj på vad är det för typ av personer som söker. Sen så ska du ju vara medveten om att det förekommer väldigt mycket stress inom jobbet. Och även där, klarar du inte av det så kanske det inte är det mest lämpligaste jobbet. Men vill du samtidigt se om du kan öka eller utöka din stresstålighet, så är det ju självklart en bra chans att försöka med det på det här jobbet. För det kommer vara mycket spring, du ska hålla reda på mycket, alltså beställningar, ska kunna lyssna, knappa samtidigt, ja, allt sånt här. I övrigt så, ja, se till att du är en glad person som söker jobbet. Annars så, ja, det gäller att man kommer överens med sina kollegor. Och det gör man ofta som man är en positiv person i övrigt. Sådär. Ja, det var en liten intervju där med Luggen om hur det är att arbeta på McDonald's. Kanske vi har besvarat några frågor nu. Bara för att jag kan så ska jag dela med mig av en härligt pessimistisk lista som jag vill kalla för 5 saker jag hatar med julen. Vi kan börja med första punkten som är snö. Jag gillar att kunna smyga mig fram som en ninja, typ kunna hoppa mellan väggar och göra snygga volter. Men snön sätter stopp för mig och mina fasoner och får mig istället att bli tvungen att gå fram som en ninja version kylskåp. Jag är nämligen jätteklumpig i snö. Inte kul, men alltså lite snö är okej, men jag tycker att vi faktiskt borde sluta försöka konkurrera ut Antarktis. Så, och sen nummer 2, julavslutningar. Jag vet inte riktigt varför jag har utvecklat ett hat mot julavslutningar, men det känns så pinsamma och onödiga sen när rektorn ska hålla något fint tal om att vi ska använda lovet och att vila upp oss och återigen vara redo för skolan när den börjar igen. Och sen ska något random sjunga typ ohelga natt eller någonting. Det är så här, egentligen ett helt omotiverat hat, men jag antar att jag blir lite tjurig på vintern. Sen nummer 3, mörkret. Jag är inget fan av att det blir mörkt klockan 4 på kvällen, så om man ska gå ut och göra någonting så måste man ha pannlampa på sig. Jag vet egentligen inte om jag gnäller på mörkret i sig eller faktumet att jag ser hemsk ut i pannlampa. Ni vet, jag är en väldigt modemedveten. Okej, nummer 4, halka. Att halka på vintern är ungefär lika bekvämt att ligga och ha en närgången passionerad afton med en igelkott. Och på något jävla vänster så lyckas man alltid halka när någon jättesnygg person går förbi. Eller någon person som man inte vill ska beskåda när du ligger där på marken och typ avlider. Det är inte sånt jävla snyggt intryck. Och sen slutgiltigen. Att man går upp 500 kilo. Jag är verkligen ingen person som ta på mig pjäxorna redan i oktober och tagga skidåkning. Jag håller mig gärna inomhus och äter på tok för mycket av julens läckerheter. Det verkar inte som det där julgodiset man åt igår och i förrgår och hela december riktigt förstår att det ska förbrännas, utan istället så väljer det att lägga sig till rätta på min mage. Inte allt för vackert. Nej, usch, usch, nu har jag gnällt klart. Med detta avsnitt så vill jag och Luggen tacka för oss. Och vi ber om ursäkt om ni upplever att kvaliteten inte var på topp. Men det kan tyvärr bli så när tekniken strular. Men till nästa vecka ska vi kunna få ordning på det mesta. Och då kommer vi lägga lite mer tyngd på julen. Därför vill vi att ni skickar in era starkaste minnen av en julhändelse. Var det till exempel när tomten tappade masken? Eller var du som jag rädd för tomten och gömde dig under bordet? Eller var det helt enkelt när ni firade julen i Thailand? Skriv alla era julminnen som ni kommer på, så kommer vi sedan använda dessa till programmet. Så till nästa vecka! Ha en trevlig helg! Och gör massor av snö änglar. Hej då! Glöm inte att lyssna nästa vecka!